Greetings, everyone. It's Christmas again, and the year's about to end, one step closer to death. Oh, I need you so much. Well, this year, just like the last one, we'll be heading back to the cabin with the family. Hey, that's right. Du hilser på? Jeg har jo hilset på før, mange ganger. Ja, hent av søsteren din. Han er søsteren min, men du skal flå henne. Hvor mye du har vært å spenne på henne. Nå, du er snill. Til neste skal han så være med bestemål og hende på Frelsesarmeen og feire jul. Ja, det var det sikkert bedre. Håper du har vasket? Ja, jeg er snill nok med det. Kom igjen, prosessor. Så hva skal vi gjøre? Du kan holde ballongen sånn her, så den begynner å fyre opp. Godt jobba. ได้อะไรอธิษฐานได้เนี่ยไม่รู้อ๋อมันมีรูมีรูอ่ะ Ah. Oh.
Nej, det går bra. Och här var det håll. De gick ju bra vid det hållet. Nej, det var ju... Har du en tejp här? Den här tejpen. Det här är svart. Nej, den är vår. Jag vet inte hur den är. Nej, han var tejp igen. Men kan ni inte få ut det? Där har vi en klarskåp. Jo, då får vi ha en par runt här. Det är klart. Nej, det var ju fan. Nej, det går inte. Nej, jag kan inte sluta med mig. Jag tror du ska ge upp den där. Det tror jag. Nej, den där drängen bara håller. Det är ju inte. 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 Den ser du som den prøver å gi seg. Nei, han går opp. Vel, ok. Ikke høyt opp, han går opp. Nei. Hva? Jeg gir aldri opp. Ja, det. Jeg gir aldri opp. Jeg er satt i det. Jag filmer. Filmer du? Ja, det går framover. Den hela jävel där då. Det är helt det. That bad as you. Don't you agree? Well, I'm sure you do. Alright. Merry New Year!